VF 22 eller S25, beräkna F'3. Då ska vi tänka först. F av x är lika med 0,25 x upphöjt till 3. Addera med 0,75 x upphöjt till 2. Addera med... det var inget mer. Avrunda till närmaste heltal. Så har vi f prim x. Så har vi 3 multiplicerar med 0,25 x upphöjt till 2. Addera med 2 multiplicerar 0,75 x. Så f prim 3. Så får vi 0,75. Det blir såhär 3 upphöjt till 2. Är lika med 1,5. Nej, inte 1 lika med. Addera med ska det vara. Multiplicera med 3. Så har vi 0,75. Multiplicera med 9. Addera med 4,5. Så har vi... Nu skulle jag omvandla till närmaste heltal 11.